Ja men hallå igen, vad trevligt. Nu blir det lite meck. Ja, mecket idag består av vad vi ska göra av vår Scanbat externa solpanel. Den är ju jättebra att ha med sig, speciellt nu när det börjar närma sig höst och vinter. Men den ska förvaras på ett bra ställe också. Och jag tror jag har hittat en schysst placering. Enda nackdelen är att det är ett trumutblås där, varmluft där. Men att man kan använda väggen där, för det är en död yta som där inte sitter någonting på eller egentligen vi har någon användning för. Jag och vår kära vän Magnus, en medlem i husbilsmaffian, han är plåtslagare och en klippa. Livet med plåtis. Han fixar en plåt, såklart. Det är helt fantastiskt. En schysst liten ritning jag skickade till han och en dag senare så kom denna levererad hem. Och jag tror att detta här kan bli riktigt bra för att husera vår solpanel. Häng med så ska jag visa hur jag har tänkt. Ja, och jag har tänkt följande nu för att illustrera. Jag behöver ju komma ovanför trumutblåset. Och då tänker jag så här. Jag sätter 2 stycken. Detta här är ju batterier. Det är ingenting som kommer vara med. Det är bara för att vi ska komma upp precis ovanför. Nu är det 3 mm ovanför utblåset. Och här bakom denna väggen så är ju trappan till sängen. Eller upp till sängen. Och där kommer jag ut på baksidan så att jag kan, i och med att det kommer bli lite vikt på denna här såklart. Panelen väger ju 5-6 kilo, det är inte några jättestora vikter, men när man kör på vägarna så det blir vibrationer och så vidare. Och ni vet ju alla att det här materialet är ju inget direkt att skruva i som är långsiktigt. Så att min tanke här är att ta hål i plåt och vägg och sätta en genomgående skruv. Så det tycker jag vi gör nu. Så det är hålen gjorda, men ingenting ska vara lätt i detta livet, det vet ni säkert också. Skruvarna som jag hade förberett för det här jobbet, de var cirka 2 mm för korta. Det märkte jag gick igenom dubbla regler på insidan. Det är ju bara lite extra förstärkning. Och sen ville man ha på brickor också så att man liksom sprider ut vikten och så vidare. Så jag har fixat nya skruvar. Så att nu tror jag att vi ska ha ett vinnande koncept. Jag vill ha kupolmuttrar på insidan också i och med att vi har handdukar och massa annat bröte där inne. Man vill ju inte att det greppar fatt i gängerna och så vidare och drar sönder och det är ju så onödigt. Så att kupolmuttrar på, brickor på. Så, nu börjar visionen komma till liv. Åh hej och hå. Ja, jag ska dammsuga och göra fint här snart. Så, detta var tanken. Vad glad jag blir. Sen har jag köpt såna här små infästningspunkter, om man kan kalla det. Hitta på Amazon faktiskt. Lätta. Inga såna jättetunga metallgrejer som väger massa. Vi tänker på vikten. Så tänkte jag sätta dem här och sen då något form av spännband som går rakt över som håller den på plats. Vad det gäller accelerationer, inbromsningar och allt vad det är. Den vill även lätta nu. Den är precis i tunnaste laget. Men det är för att jag inte ville bygga ut över den här kanten och inkräkta på utrymmet här. Så att, ja. Nästa steg. Så, där, men då börjar det närma sig ett färdigt resultat skulle jag tro här. Nu hade jag tyvärr ingen riktigt bra skruvar, men detta blir perfekt. De är ta mig fan exakt så långa så att de sticker inte ut på baksidan och det är bra. Och det är ändå, de greppar jäkligt bra tror jag här. Så detta här är resultatet och här har vi solpanelen. Ett litet gummiband från Amazon. Så jag fick köpa lite fler olika längder. Köpte bland annat såna här. Men den var... det hade kanske gått. Men det känns... Den kanske blir lite för slapp. Men det är någonting vi får... innan man hittar rätt. Men det är i alla fall en början. Nu ska jag bara saneras. Ja, men då... Jag känner mig sjukt nöjd med detta här. Det motsvarar den tanken jag hade faktiskt. Och bara pang!
en sak händer och en annan sak bara kommer till liv. Fixat en liten duschhållare till slangen. Eller till munstycket rättare sagt. Det är kopplat här på insidan. Och där sitter munstycket. Vi har inte använt denna här av flera olika anledningar. Det är att vi inte haft något bra ställe att sätta munstycket. För det är som man vill ju ändå lägga den ifrån sig när man schamponerar sig eller vad som helst. Så att nu finns det inga ursäkter varför vi inte ska kunna duscha utanför bilen. Ja, och så blev det nere i lådan här. Nu ser ni de 2 skallarna, en på varje sida. De här kupolmuttrarna som jag muttrade om för en stund sedan. Så att ja, men snyggt. Ska bara städa här också, så är allting klart. Jag tycker personligen att sådana här små personliga fixar för en själv, det ger en så jäkla mycket. Jag tycker användandet blir mycket trevligare. Man känner sig mer stabil för att man vet var allting finns för att det sitter på ett bra sätt. Istället för att allting bara ligger huller om buller. Det är väl någon bokstavskombination, tänker jag. Säkerligen. Ja, och nu när vi ändå sitter här inne i bilen. Jag var faktiskt hos Volkswagen nu i föregående veckan. Och fick den andra felsökningen gjort på det här felet som vi har haft. De här 3 symbolerna som kommer upp under färd. Och det kan vara allt ifrån 10 minuter in på färden till 5 timmar in på färden. Det spelar ingen roll. Men till 99% av alla gånger när vi har suttit bakom ratten och kört så har dessa lamporna kommit upp. Och det har varit, enligt instruktionsboken så har det varit någon sån här döda vinkeln, varnare, SOS-lampor. Ingenting som har påverkat själva driften av bilen. Men säkerhetsfunktionerna som jag precis nämnde, de har säkerligen varit ur funktion. Ingenting vi har märkt, ingenting som har påverkat adaptiv farthållare eller nödbromsningar och sånt här. Vad vi vet. Men i alla fall. Nu. Vi har ju bara använt bilen cirka 1,5 timmes färd efter detta har blivit gjort. Så jag är försiktigt hoppfull om att det kan ha blivit ett resultat av detta. Men enligt den här teknikern så har han registrerat felkod på radarsensor höger fram. Och jag blir inte riktigt klok på var den sitter någonstans. För det är ingen uppenbar sensor. Kanske någonting som sitter inne i hjulhus eller någonting man inte ser. Någonting som är väldigt, väldigt dolt. Men de har utfört en programvarukonfiguration av sensorn enligt anvisningar. Nu fungerar den som den ska. Det får vi innerligt hoppas, för det har varit en tråkig grej att få upp på instrumentpanelen. Jag förstår att saker och ting händer. Detta är också en ny bil. Allting kan hända. Men man håller ju bara tummarna på att saker och ting går att lösa. Och det gör det ju oftast. Så att det här är riktigt, riktigt nice. Vi är jätteglada och hoppas att detta funkar. Men vi håller er uppdaterade. Ja, och som sagt, höger fram. Jag vet inte vad det skulle vara. Jag kan inte se någon sensor någonstans. Någon säger att den sitter monterad i backspegeln, men det är ingenting synligt. Det enda jag skulle kunna tänka mig är kanske att den sitter i strålkastaren eller att den sitter uppe på vindrutan, att det är en av de sensorerna. Men strunt samma. Huvudsaken är att problemet har blivit löst, förhoppningsvis. Ja, och i dagens lilla meckfilm också så måste jag bara få en sak ur mitt huvud egentligen. För att jag har stått mig lite på vattentrycket. Det gör jag rätt så generellt i husbilar. Alltså vattentrycket man får i vask och på toaletten och i duschen. Det tycker jag är på tok för lågt och jag fattar inte alla parametrarna som måste in i den här världen. Jag tänker att om man skaffar en pump som har en högre literflöde per minut. Som ni ser på bilden här så finns den som är i vår bil har 19 liter per minut. Och den som jag ska sätta in har 25. Visst, det är en ökning med, jag vet inte exakt hur många procent, men det är i alla fall 6 liter per minut. Sen fattar jag också att vattnet ska färdas genom bilens alla ledningar, genom värmesystem och så vidare. Så att det är inte så enkelt som bara koppla in och få 6 liter per minut ut i kranen. Och så vidare. Ja, så här inne i garaget har det verkligen varit verkstad. Efter jag sanerade så var det fram allting igen. Men det är kul.
Så här ser trycket i alla fall ut nu med den nya pumpen. 25 liter per minut. Det känns som det är aningen högre tryck i alla fall. För innan så hann det inte ens lägga sig i vasken utan att det rann ner direkt. Nu har vi ändå en liten vattensamling där. Och så här ser det ut på toaletten numera. Det känns som det är ett lite högre tryck, men det är marginellt. Och här på utsidan så ser det ut precis som det gjorde innan faktiskt. Förutom att jag har snyggat till kablarna och sånt. Det var lite mycket kablage. Och det är kanske gulligt att ha mycket kabel. Men alltså hur mycket kabel behöver man? Jag klippte av över 1 meter på den nya pumpen. Och ändå 20 cm till godo om man skulle behöva skarva eller någonting i framtiden. Men det är gött, då kan man lägga en kabel åt sidan. Ja, och egentligen den stora frågan om jag är nöjd med det jag gjorde idag med pumpbytet. Nja, jag hade nog skitit i det om jag bara hade, alltså om det bara skulle varit den lilla skillnaden som det faktiskt var. Men det märks ändå att det är en liten skillnad. Och jag tror nog att man kommer nog märka saker och ting också. Ja, nästa gång man tar en dusch eller nästa gång man står och gör någonting under rinnande vatten. Jag tror nog att det känns som att det är en liten ökning i alla fall. En sak jag blev lite paff på för när jag satte på den nya pumpen och startade den. Så, ja, då slutade den pumpa. Och ja, säkringen gick. Den nya pumpen som är större behöver ju mer ström. Så att det var en 5 ampere till den gamla pumpen här. Den här 19 litern. Och jag satte i en 7,5 nu. Fick konsultera först med vår eminenta husbilsdoktor Peter. Tack så jättemycket Peter. Leva i husbil. Du är en klippa för oss alla. Så att, och det funkar jättebra. Så ja men nu har jag fått det ur mitt system. Pumpbyte. Värt det. Ja, jo det var det kanske. Och tack för att ni har tittat på min lilla helgmäck-film. Vi ses nästa gång. Sköt om er så länge.